Det finns en plats som kallas Avelspärl allt ibland. Den heter Ulvehamn och ligger norr om Härnösand. Det är en härlig plats där man kan ha det skönt och gott. Man mår som kungen i sitt slott. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Där det doftar eller hur, utan strömming som det sur. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Din och min och våran egen kära ö. Nu is och vinter viker bort för sol och vind och trö. Tyvärr är den hälsa tid nu är den kommer till vår ö. Till Lotsutkikens plats någon gång man gärna sig beger. En vacker tavla då man ser. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Där det doftar eller hur, utan strömming som blir sur. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Din och min och våran egen kära ö. Så småningom nu komma skall en sommar varm och skön. De många som semester har ska invadera ön. Och många som har varit säkert kommer hit igen. Vad är det då som drar min vän? Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Där det doftar eller hur, utan strömming som blir sur. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Din och min och våran egen kära. Nog lockar andra platser oss med god förtjänst och så. Med allt vad här i världen som för pengar man kan få. Ja, några år man borta är och far både öst och väst. Ja, borta bra men hemma bäst. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Där det doftar eller hur, utan strömming som blir sur. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Din och min och våran egen kära ö. När havet stormar kan man höra ganska väl ibland. Men efter det så kommer sol och lyser på vår strand. Ja, Bottenhavets pärla är namnet på vår ö. Här vill jag leva, vill jag dö. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Där det doftar eller hur, utan strömming som det sur. Är det Ulvehamn det? Ja, det är Ulvehamn det. Din och min och våran egen kära ö.